Jag kommer spela lite Teardown, folkrace nu. Det är bara så här racing, voxel, spel. Jag har inte gjort på det här länge. Men kom igen. Let's go. Måste vara först. Oj, så. Det här Teardown är ett svenskt spel. Detta är en DLC till basspelet. Let's go. Continue. Nu är det derby. Kom igen. Vad gör alla de där i det där hålet? Read på någon. Alltså. Kom igen. Vi fick ingen poäng. What? Oh my god. Det är första gången som jag sett det här i spelen här. Mer poäng. Men lock in. Go. What the? Vad får jag inga poäng? Gud. Vilka baj. Så. Nu har vi dem. Go. Och Robinson. Go. Hur får jag inte poäng för det? Alltså liksom. Let's go. Continue. Nu är det verkligen. Nej, det är snabba. Det här är sista racet i hela DLCn, så det är det viktigaste. Jag har kört det här väldigt många gånger. Jag har typ 100% på det här spelet. Den här DLCn. Inte dit. Oj. Aj. Bra. Så ja, det var fint. Det. Och det där. Ja, det var riktigt
Bra. Nu ska vi köra ett annat race. Till exempel okej. Den kan vi göra. Den här kappen. Nej. Polis. Upp. Boom! Oj! Kom igen. Och sen har vi... Där, de här... Nej! Respawna! Så vad gör alla där inne? Yes. Nej. Det är bara den här Arisco har. Yes! Det dödade alla nästan. Nästa är ett race. Kom igen. Det här är väldigt svårt. Man måste... Jag har spelat det här väldigt... Jag har spelat det här ganska mycket ändå. Under... Ja, det var länge sedan jag liksom kompletterade det här spelet fullt. Men så just det säga att jag är ganska bra på det. Bam. Nej. Åh, vilken det dåligt. Den här är ju... Okej. Upp. Tåg som kommer. Eller? Nej, inte än. Det kommer komma. Okej. Så. Nej. Okej. Bara åk. Oj. Jag måste hinna ifatt Martin. Här borta. Tåget. Ja. Inte på mig.
Oj, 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 vad är det som händer? Den här rampen är väldigt kul att åka på. Åh! Oj, perfekt. Mega roligt. Åh. Oj. Det är en kvar, va? Ja, just så. Och... Ja. Då tror jag ändå att det var det för idag. Ja. Om ni har några frågor så lämna gärna era frågor i kommentarsfältet. Ja. Tack och hej. Lev pastej.